They motherfucking too. I alla fall, okej. Vi har lite problem. Ja. Vi måste hitta maskeringstejp. För att i Tyskland så får man tydligen böter om, eller man kan få böter om man blir stoppad om man visar sina tävlingsnummer. För att man får typ inte ha nummer på bilen om man åker på vanlig väg, utan bara på banan. Så att, nu ska vi lösa det. Men du, hur fasen ska vi få tag på maskeringstejp? Ja, det var någon som hade det, men jag vet inte om det kommer räcka till alla bilar. Men om det inte räcker då? Ja, då får jag ta en bot. Eller? Är det din lösning? Bara ta boten. Men då kanske jag tejpar det. Tjuta. Ja, så tar Vad har du för kod? jag kan säga det, men man kan blipa det. Jag kan säga... Vad fan var det? Jag kan säga... Två... Ska jag blipa det? Ja, oh, shit. Tänkte att, ska vi rulla då? Hitta maskeringstejp? Ja. Ja, tjo. Hör du? Hör du? Den här drickan som vi fick smaka igår, hette inte den samma sak? Inte så jo, gjorde den. Det ser jättepolitiskt om man har en halstablett eller tuggummi och sprit på samma grej. Hörru, vi har ju snackat nu med, om hur vi ska göra med siffror och... Ja. Hur gör vi då? Ja, då sa vi skit i det. Får ta en bot om det blir något. Men om boten ligger på 1000 euro?
Och så 10 lax. Vad ska vi hitta dit? Du, det går jag inte med på. Har du läsk eller? Ja, alltså läsk är ju fett gott. Här har vi kolan. Ramlösa. Fast. Det är ofast. Doodles. Du ska inte ha några sprit. Två hade det där, ja. Nej. Jag klarar inte sånt. Är det sant? Jag klarar sånt, men det är inget roligt. Det är inget gott. Jag klarar inte sånt. Jag bodde typ dåligt efter ölen igår. Alltså. Ja, men det är ju för att du aldrig dricker typ. Ja, det är... ja, vad fint. Ja, flaskan är ju fin. Den ska jag kanske köpa. Vad står du på nu? Kan inte klistra på sig Ace of Space. Det ser typ ut så. Nej. Alltså jag filmar typ rätt mycket när du får klippa och skit sen. Men det är kul. Ska du verkligen ha en sån där alltså? Hur mycket kostar det där? För mycket, vi går till läsken. Nej men vänta, hur mycket är det där? Här har vi 10 euro. För ett jämt flak. Hur mycket är det? 100 spänn typ. Det är rätt billigt. Men kolla, när kommer jag upp i kåk? 24 cans. Hur mycket blir det här då? Ja, om man kollar så här. Ja, det är fan 130 spänn typ. 13 euro. Ja, men sånt har vi. En sån är dyrare än en sån. Ja, men det här är bättre. Jaha. Plus, det är mer volym med den här. Ja, det är mycket möjligt. 50 centiliter. Det är ju 5 centiliter. Ja, men gånger... 33 centiliter. 24. Jag tror det är gånger 20, för det är 20 stycken. Ja, ja. Ja, du ser. Ja, då tar vi en sån då. Ja. Vad har han i ögonbrynet? Och han ser ut som en alien. Fanns det kassa där också? Nej, men vi... Du vill inte ha några snacks eller något då? Nej. Nej? Ta det på en mack istället typ. Ja, här gör vi det. Johnny G. Hur mycket vatten brukar du dricka egentligen? En dag? Ja. 4-5 liter. Det är bra. Ja. Ja, men det är tokigt att vara en till alltså. Ja, jag vet. Kan man behöva nämna då? Ja, men kom igen nu då. Du är så jävla seg. Du får stänga av kameran och lägga undan. Jag håller på...
tjata om att få äta och sen om vi väl ska äta ska du sitta och fan vet jag vad du gör. Ja, vad gör jag? Ja, hej då. Hej.